Hejsan, Tobbe här. Det är den 22 mars och tittar ut över en fantastisk morgon med sol, strålande solsken, blå himmel men 8 minus och snö. Alltså det är den 22 mars. Det skulle ju vara ett vår och vårblommor, men det ser vi inte mycket av. Men om vi tar en titt på skolboken, eller vissa har valt att kalla det för OMXS30. Så det är rätt intressant att se. Vi tittar i 5-minutsgrafen, kunde titta i något annat med, jag bara valde den. Och här ser vi att 200 perioders medelvärde, hur otroligt fint och effektivt den utgör en både stöd- och motståndsnivå när indexet skjuter iväg för långt ifrån nivån. Den är som en magnet som suger upp kursen till sig då när kursen drar iväg för mycket. Här fick vi ett negativt gap och magneten husse drog tillbaka hunden för den hade kommit iväg för långt. Och markerade också för hunden hur långt den fick springa. Vad gjorde jag nu för någonting? Vänta. Tobbe Klant. Inte mycket han kan, men skit i det. Jo, i alla fall. Om vi då tittar här så markerade han för hunden. Hit får du gå, men inte längre. Just nu i alla fall, är det så som jag känner mig och den där vi är just nu. Och då ser vi i går så öppnade kursen med ett negativt gap ner till var? Jo, exakt den markerade nivån. Och sen fick vi en, jag ska gå och zooma in så ni ser det där då, ni har ju sett. Precis ner till den nivån som vi pratade om då, 1195. Och den nivån, den har vi med oss här bortifrån. Snyggt och prydligt så. Kursen testade av den där. Drog sig tillbaks upp till vilken nivå då? Jo, den här sekundära motståndsnivån vid 1198 som markerades tydligt här borta då. En rekyl som sammanfaller, om vi förbinder den här och den här nivån, så blir det en FIB 38% nivå. Klockrent. Och där kommer säljarna tillbaks, köptrycket avtar, säljarna tar över. Vilket innebär att det här gapet då, sentimentet som det skapar, det är intakt. Säljarna äger tillställningen för tillfället. Och vi får en punktering av den här nivån. Och innan klockan 10 så markeras den här lägsta nivån här nere. Så. Nu ska vi se, det gör som ritar dåligt. Så, i alla fall. Och sen ligger kursen här och gör ett litet falskt utbrott upp och testar av 1195 igen. Och sen får vi en breakout här efter lunch som tar ut även den här nivån, om vi nu ska ta med den. Som tar ut den nivån. Och vi har då fått för det första så får vi ju då en, och det är viktigt, här har vi en botten. Vi får en ny lägre botten efter klockan 10. Klockrent. Då vet vi att sannolikheten för att vi ska få en lägre stängning än den här nivån någonstans, var vet vi inte, den är väldigt, väldigt hög. Och det är det bara att vänta på. Vi får ett utbrott som bekräftas och sen hänger vi på. Sen vände kursen upp. Vi fick i och för sig en köpsignal i MACD här, så det beror på vilken strategi man använder, men vi fick en rekyl tillbaka upp här. Men vi ser hur otroligt fint indexet svarade precis enligt skolboken. Klockrent. Det är som om det förstå päls när det är så här bra. Jo, i alla fall. Vi ser då att den här nivån som jag pratade om, 1195, punkterades, och då sa jag ju att då kan det gå ganska fort ner mot 1178, och det gjorde det ju. Vi var ju nästan ner och tangerade den här nivån där även då 50 dagars glidande medelvärde nu sammanfaller. Skulle det vara så att 1178 punkteras, ja, då får vi ju en ny lokal lägre botten. Och det är inte bra, för då kommer vi få en signal om en nedgång hit till 1156 eller 1160 nivån då. Och den här nedgångstakten som vi har nu, som börjar med en svagt rundad topp och sen så skjuter nedgångstakten fart med stöd av ett tilltagande fallande momentum. Det banar definitivt väg för att den här nivån också ska ryka.
Ska bli väldigt spännande att bevaka det sen när börsen öppnar om en knapp timme. Och skulle den nivån punkteras, som sagt, då siktar vi här. Hela vägen ner hit är det dock intressant, tycker jag, att bevaka ett positivt omslag. Men det är mindre intressant under 1178, för att vi har en ny lokal lägre botten här nu då. Men ända hit ner. Skulle även 1156 punkteras, då tycker jag det här området är helt ointressant att trade i. Jag vill se var det tar vägen sen när vi ska, om 200 dagars medelvärde håller. Eller om vi får en uppstuds från det. För då är det här området är väldigt vanskligt att befinna sig. Men fortfarande så är det intressant med positiva omslag. Men det är mycket som talar för att det ska fortsätta ner kanske ytterligare någon dag.